Ja, vi sitter här på East Timor Backpackers i Dili i Östtimor. Det här är just nu den fjärde filmen jag gör. Det är ju så att min mobil inte riktigt vill samarbeta alla gånger. Vi har checkat in, vi har druckit kaffe, vi har läst bok, vi har duschat och nu har vi druckit indonesiska öl. Det är en lagom lugn start.